Okej, då har vi Glenn här. Som bara har några dagar kvar till den allsvenska premiären. Och då är vi många supportrar som pendlar mellan hopp och förtvivlan. Ja. Med tanke på skadorna här på Isak. Och ja, vad kan vi förvänta oss i den här säsongen? Du sa ju själv när vi satt upp i stora panelen att det gäller bygga långsiktigt. Men samtidigt så undrar vi, vad kan vi supportrar ha för förväntningar på säsongen? Vad är realistiskt, helt enkelt? Ja, men realistiskt är ju att vi måste kolla på det långsiktiga. För vi bygger ju på en fantastisk historik, en fantastisk tradition. Men det är fortiden. Och om IFK Norrköping ska ta steg till framtidens fotboll, så måste vi professionalisera oss. Så måste vi göra oss redo för hur framtiden ser ut. Och det är ju det projekt jag säger ja till. Så jag ställer mig fram, så försöker jag att göra det jag har sagt ja till. Det är att bygga upp en kultur, ett high performance miljö, som gör att den dag jag lämnar IFK Norrköping, så är det ett tydligt definierat projekt och ett sätt att göra grejerna på som den nästa tränare en gång kan bygga vidare på. För det som är viktigt, det är inte att den nästa huvudtränare där kommer in, han så bara själv ska göra vad han tycker. IFK Norrköping ska vara en klubb som hyrer in tränare i framtiden, som gör det på det sätt som vi försöker jobba på nu. Just nu jobbar vi på två olika sätt med 4-3-3 och 4-2-3-1. Att vi bygger upp ett lag bild hvor vi kommer till att spela på vårt sätt. Inte ska inställa oss på hur motståndaren de gör. Men vi ska vara ett lag som är helt tydliga på hur vi gärna vill prestera. Det är min uppgift nu att ställa mig upp och beskytta laget, beskytta klubben. Och inte vara rädd för att media och fans de tycker att jag är skitdålig. För jag gör det jag har sagt ja till. Och det är att bygga ett IFK Norrköping som på det långa sikt blir succéfullt. Så denna säsong där handlar det om att vi ska ta steg, vi ska bli stabila i våra prestationer. Att vi har tur på vår kontinuitet i förhållande till startelva. För just nu har vi jättestora problem defensivt. Vi har två försvarsspelare kvar, men det har vi faktiskt nästan haft under hela preseason. Och det visar oss att vi har ett bra fundament just nu. Vi har några spelare som är motiverade. De vill gärna spela för IFK, för stjärnan bakom mig här. Och det är det viktigaste. Mm. Och så ska vi ha ett truppbild, hvor alla de har samma bild i huvudet av hur vi ska prestera. Det var ett jättestort problem som jag upplevde när jag kom in under en tuff tid. Att vi hade allt för många spelare som tyckte så ska vi spela så och så ska vi spela så. Och jag var den tredje tränare de hade haft under säsongen. Nu har vi liksom sagt ground zero och nu bygger vi steg för steg. Och det är där en risk i. Och där måste man ha stora breda axlar för att man kan hantera det. Och det är ju det jag har sagt ja till. Det är det jag står upp för. Och så måste vi se. Jag vet ju gott det finns ingen garantier i fotboll, men jag är en ärlig tränare som tar projekter som det jag nu jobbar för. Och det är det jag ger allt vad jag har för Norrköping. Kan du utveckla det så att du vill bygga upp en miljö som man kan high performance miljö. Kan du utveckla på vilket sätt vill du bygga upp den här miljön så att det är en high performance miljö? Det ska vara ett miljö hvor vi har en trupp, hvor vi har bra unga talang med ett extremt utvecklingspotential som vi kan sälja vidare. Så ska vi ha en som vi har idag tycker jag, en någon bra erfarna spelare som de unga kan läna sig upp av så de får stabilitet. Och så handlar det om att vi när vi tränar har högre förväntningar till varandra, vilken standard vi ska ha. För en ting är var vi är i dag och när vi kollar in i Allsvenskan 2023, men när jag har 3 år kvar av min kontrakt, jag kikar ju framåt att vi ska kunna konkurrera om förutsättningarna blir bra ekonomiskt. Det är det inte just nu, men det kan vi hoppas att vi kan lave en storytelling som gör att fler sponsorer, kommunen, alla vill backa mer upp omkring IFK Norrköping. För vi har brug för ett starkt IFK Norrköping. Just nu är förutsättningarna inte till toppfotboll, men det vi gör, det jag gör som tränare med min ledarstab, det är att vi försöker nu inte att bygga på de förutsättningar vi har idag, men vi försöker att vara så ambitiösa att vi presterar till allra högsta nivå och försöker jobba till högsta nivå, selvom verkligheten idag är att där är vi inte. Men med ekonomin då, du kom ju från Danmark, från en klubb som hade en väldigt, väldigt bra akademi. Vi som lyssnar förut där vet att Sverige också vill bygga
akademi och bli bättre på talangutveckling. Och det var ett annat, en annan panel där du såg den, att det som ger mycket pengar, det är just att kunna få in unga spelare på rätt positioner, och sen det är transfersummorna som genererar mycket pengar. Vad kan Norrköping göra för att kunna få in unga spelare? Vi ska investera i vår talangutveckling. Ja. Och det gör vi inte just nu. Nej. Och om jag ska vara ärlig, ja, men det är ju inte kun oss, alltså i Sverige. Om vi vill ha succes i Europa, om vi vill ha succes med A-landslaget, og vi vil have unge spillere, som går udenlands, så er vi nødt til at investere jättemycket mere, end det vi gør. Om du frågar mig nu, til Norrköping til eksempel. Hvad er realistisk? Jo, men jeg tykker, at vi, om vi virkelig investerer i talentudvikling, så kan vi få en fordel, om vi virkelig investerer. Og så må vi investere vel kanskje omkring 25-30 millioner svenske kroner. For så skal vi have et akademi, scoute ekstremt aggressivt, tage hit, have specialister, bygge op unge spillere, bygge op en IFK Norrköping-kultur med homegrown players fra Norrköping, men også fra hele Sverige. Og så kan vi til stik. Fordi man kan ikke sige, at man gerne vil have unge talenter, om man ikke investerer. Det er bare ligesom at have en drøm uden en plan. Nu viser han en minut. Kan du bare sige kort på, hvordan vi skal hantere, situationen skal hantere sig på premieren med skadorna? Hur ska det bli med försvaret? Ja, det är en jättebra fråga. Ja. Jag har ingen svar just nu. Jag hoppas på att Tonner han får in några nya försvarsspelare så vi kan ställa upp det. Men när det är sagt, så har jag sagt för dag 1. Vi kommer ikke til at være der, hvor jeg gerne vil have, vi skal være. Men under sæsonen skal vi hele tiden tage stik. Men om du frågar mig, om vi er retter til sæsonstart mod Sirius, jo, det er vi. Og vi er retter til at kunne konkurrere. Selvklart. Jeg jobber på et stort svensk internationellt företag. Så det du berättar om och hur du vill göra det här, det låter väldigt mycket som kvalitetsarbete för mig. Ja. Att man ska kunna ersätta varje liten legokloss för att prata danska med någon annan, oavsett vem som bestämmer då, med tanke på att du har fått höra vad föreningen egentligen vill med det hela. Och då har ju ni en helt annan syn på än jag hade när jag kom hit som supporter. Ja. Jag har ju inte sett vad ni har för mål och vad ni har satt upp. Jag kan inte bedöma om ni gör det bra eller inte. Nej, det förstår jag gott. Och nu kommer det här bli väldigt intressant för mig, för nu vet jag. Det är väl det jag gör. Det är det jag har ansvar för. Ja. Okay, tack så jättemycket. Jag tror på det.